Inte uppe, men. Ja, han är väl rädd för att jag sitter med en shotgun runt hörnet också. Där. Okej, okay, I'm coming for you. Nu kan det ju vara två uppe annars. Ja. Då är de igen. Vi ser. Han tog den. Steps, vad typ där. Vad ser du då? Jag tror båda uppe alltså. Carcass Gunrunner. Time to finish this Get shit! Get the fuck out of here! Don't torch my fucking friend! Alltså, holy shit! Play of the game! Oof. Jesus Christ, alltså. Det var intensivt i slutet. Alltså. Nice.